Hej och välkomna till Portal Knights. Som ni vet så kan man bygga i det här spelet och göra den ö man är på till sin hemö. Så man kan ha alla sina saker och så vidare. Men nu har det kommit någonting som jag tycker är mycket bättre till spelet. Och det är att du kan köpa en ö och då är den helt platt. Det här är ju annars lite blockigt och man får ju jämna ut marken om man ska bygga några riktigt stora saker. Men nu då har de med senaste uppdateringen gjort så att man kan köpa. Och då är det ju inte att man bara köper i en meny utan man måste hitta säljaren som säljer de här öarna. Och jag står nu vid den första säljaren som säljer fem öar. Det finns tre ställen än så länge, så det är 15 öar sammanlagt. Och jag kommer nu i denna video att visa er de fem första öarna, hur de ser ut. Och jag befinner mig på Ö 103. Så det är hit ni ska bege er när ni ska köpa de här första fem öarna. Och på kartan så blir de att synas. Ja, jag vet ju inte om det blir att synas lika som för mig då, i och med att det är ju slumpmässigt. Så det har en sån här skylt. Vet inte vad det står. Och här är hon, Tori. Simon Emanessa. Välkommen till min lilla butik. Vi har ett trevligt landområde till salu för tillfället. Och så öppnas det upp här. Och här är kontrakten då på de fem öar som man kan köpa. Det finns även att man kan köpa block. Men det kan du ju tillverka eller ta när du hittar dem. Och facklor, så det är ju inget. Och priset ligger mellan 50 och 100 mynt styck. Så det är ju billigt här första. Det blir ju dyrare sen längre fram. Så. Da-da-da-da! Vi beger oss väl iväg. Och jag kommer inte att kommentera, utan ni får se öarna utan mitt prat.
Visst såg det väl härligt ut? Fina öar. Man blir riktigt sugen på att börja bygga. Jag har även gjort en till video med öarna 6-10. Så titta även på den om ni är intresserade av att se hur de öarna ser ut. Det finns ju även en tredje som sagt var. Jag har inte låst upp den än, men så fort jag har gjort det och hittar den säljaren, eller om det är Tore som säljer dem också, så kommer jag göra en video på de öarna. Så tack för att ni tittar. Game on och sköt om er. Tjingeling!